Hej på dig! Ja, nu har David kollat tjockleken på isen, så vi får se om det blir pimpelfiske i helgen. Men i detta avsnitt så är det mest fokus på snöröjning. Både för hand och med traktor och schackblad. Blir det kanske lite pimpling i helgen? Det är på gränsen. På gränsen. Ganska tjock här, men sen, ja, det är lite dragigt här med, så det är lite lurigt. Får ju allt mer håll. Jag får se. Kika vidare så får ni se när vi skottar hemma på gården. Yes. Det är så vackert ute nu med detta vinterlandskap. Det är så ljust och fint. Det är en del att skotta för hand. Det blir många olika gångar mellan byggnaderna. Lille Gösta är med och far runt nu när jag skottar. Nu ska snökedjorna på. De här kedjorna fanns på gården när vi köpte gården 2010. Kedjorna har förmodligen suttit på en traktor med lite mindre storlek på däck. Tur att våra däck är slitna. Hade varit annat med nya fräscha svålar på. Det är lite meck med det. Det går inte att kroka i direkt, så vi binder ihop ändarna och arbetar ihop kedjorna, kan man säga. Vi tar några små rep och binder så tajt det går. Sen vill det till att försöka få kedjorna på mitten så att de ligger så rätt som möjligt. När de ligger rätt så går det bra att få ihop ändarna och få ihop kedjorna. Så åker hjulen bort som vi haft på när vi sladdat grusvägarna. Bladet har frusit fast i ett läge så vi fick köra lite så det ler loss och vi kunde ställa vinkeln på bladet.
Gött. Ja. Så ja, här nere alltså, det har ju inte kommit supermycket snö. Ni uppåt landet har ju fått väldigt mycket mer. Men det vill ju till att skotta ändå, även om det inte har kommit mer kanske än en, jag vet inte om vi har fått, kan det vara 15-20 centimeter kanske? Så det är inte så mycket. Det vill till att ha lite fart när man skottar så man blir av med snön. Hur mycket snö har du fått hemma hos dig? Bladet är på gränsen till för tungt för vår lilla traktor, så lite baktung blir den. Hade det tidigare en BM 700 som vi körde med på gården. Tack så jättemycket för att du har tittat. Ha en riktigt fin vecka. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Hej då!